Jenny Alvesjö och Anders Berniger har varit tillsammans i flera år nu, efter att de 2019 bekräftade sin relation. De möttes strax efter att Jenny skilt sig från sin tidigare make, Patrik Larsson, efter ett 10 år långt äktenskap. När hon träffade Anders slog Amors pilar till direkt och snart var kärleken mellan dem ett faktum. Vi träffades spontant och hade gemensamma vänner men lärde känna varandra långt efter. Anders är mitt livs kärlek. Utan honom hade jag kanske inte levt idag, har Jenny sagt till Hänt. Med tanke på rollen som programledare och faktumet att Jenny ofta syns till i tv-rutan, är det många som följer henne på sociala medier, och känner igen henne på stan. Anders har dock valt att inte ha en lika offentlig profil, och syns sällan till på hennes plattformar. Man kan helt enkelt säga att han är okänd för de allra flesta. Men ibland gör paret undantag. Exempelvis för nyligen när Anders kom och hämtade henne efter jobbet. Och så blev jag överraskad med skjuts hem från jobbet. Bara en sån sak, skrev hon på sin Instagram under söndagen, visade stolt upp sin stora kärlek med en bild från bilen.